Hallå allihopa! Idag ska vi göra en fett nice video, så stanna kvar i hela utan att gå ut. Kolla videon från början till slut och tumma upp den nu. Ni får 5 sekunder på er. Då kommer ni vakna upp imorgon med en tidig julklapp. Nej, vänta. Jul var ju häromdagen. Så en sen julklapp. Men som ni har sett på titeln och thumbnailen så kommer det här vara sjukt. Det kommer vara väldigt mycket lejon och saker, alltså... Det här är nice att titta på. Okej, vi tar och kör igång lite snabbt med det första klippet. Och det här är väldigt kort, men det är en snubbe som gosar med ett superstort lejon. Det måste ju vara farligt. Är inte lejon farliga? De ska vara farliga. Så vi kollar på det här. Rulla klippet. Alltså, vem gosar med ett sådär stort lejon? På riktigt. Det där måste ju vara jättefarligt. Och jag behöver inte ens ställa den här frågan, för jag är ganska säker på vad ni kommer svara. Men har någon gjort det här? Nej, det är klart ingen har gjort det. Det är små barn som tittar på mina videos. Nästa klipp nu är riktigt sorglig. Men innan vi tar och kör igång och kollar på den, så kanske ni undrar vad det här är för någonting som har bara stått här utan att jag sagt någonting. Och det är ganska uppenbart att den här videon är i samarbete med just de här. Det här är alltså energidryck fast i pulverform. Ta vatten, häller i här och bara dricker det liksom. Den här smaken. Surt äpple, alltså wow. Okej, det smakar verkligen surt och det är så gott, för det är ingen energidryck som smakar surt äpple. Alltså riktigt surt äpple så här. Mm. Sen har vi de andra två smakerna, blåbär och olika frukter. Så de får bara stå här under den här videon, och rabattkoden Jeppe10 ger 10% rabatt på deras hemsida som finns länkad högst upp i beskrivningen. Och det är många av er som tittar som kanske känner att jag får ju inte dricka energidryck. Mina föräldrar skulle bli arga då. Ja, men känner ni någon som dricker mycket energidryck, eller era föräldrar kanske gör det, tipsa folk om det här, okej? Okay? Och min rabattkod. Ni ser vad det står där på, E-Geek Energy. Det här är bra grejer. En sån här innehåller 50 serveringar. Alltså 50 stycken energidrycker i en sån här. Så jag har alltså 150 energidrycker som står precis här. Så kolla in deras hemsida och använd rabattkoden Jeppe10 så får ni 10% rabatt. Och det kanske finns redan rabatter nu, jag vet inte. Så då får ni det ännu billigare. På tal om att det var smak av surt äpple. Mm. Okej, så klippet nu är alltså en kille som kommer ut från skolan och ska hoppa in i sin bil. Och hans mamma, tror jag det är, som filmar, överraskar honom med deras hund som har sprungit bort. Och har varit borta ganska länge, och han tror väl att den är helt... Ja, den är försvunnen för alltid. Men nu kommer hon och liksom hunden sitter i bilen och han blir så glad. Who's coming out? Who's coming out? Who's that? Who's that? Who's that? Who's that? Who's that? Det där var seriöst, det där var gulligt. Jag är ju ingen hundmänniska överhuvudtaget. Alltså alla som känner mig vet att jag ogillar hundar. Det är faktiskt sant, jag gör det. Alltså jag är ledsen. Men ni som har hundar nu kommer ju tumma ner den här videon och vara arg på mig. Men jag gillar katter. Kommentera vad ni föredrar, katt eller hund. Och om ni ser någon som har skrivit hund och du också gillar hund, likea den kommentaren. Om du gillar katt och du ser en kommentar som har skrivit katt, likea den kommentaren. Så får vi se vilka kommentarer som får mest likes. Då vet vi, vad är bäst egentligen, katt eller hund? Men vi alla vet ju att det är katt som är bäst, eller hur? Här så kommer en elefant. You should go sit. You're never too big to sit on someone's lap. I'll never forget that. Alltså även om den här elefanten var liten, det var en bebiselefant, så är den ju fortfarande tung. Alltså jag skulle inte kunna bära en sån här elefant. Och han fick den över sig. Den krossade typ hans ben. Okej, så det här kan ju sluta väldigt illa. Jag tror det typ bara är massa lejon som hoppar på människor och så. Men alltså som de typ gosar med. Men det kan sluta så illa. Ja, men vi rullar det här klippet så får ni se. Alltså han står här och det där lejonet bara hoppar på honom. Men han är ju typ den som har uppfostrat den, så att han, jag vet inte, de känner väl varandra så bra, så att lejonet skulle inte liksom
döda honom eller något. Men vi kollar. Det är ett spektakulo. ¿Cuánto pesó la otra vez? ¿127? ¿Cuánto pesó? ¿127? Sí, 127. Ya está como 127. Su codo. ¿Sí, te saca el aire? No. Y pensaba que te golpeó mal. Digo, educacionalmente, ¿eh? O sea, grabado con ese propósito, para que la gente viera que no es mascota. Alltså det såg ju ut som att den började bita i hans ben där. Det var inte bara jag som såg det, eller hur? Det såg ut som att lejonet började bita i hans ben. Men alltså det gör ju typ katter också. Min katt biter mig i fingret så här på skoj liksom. Alltså bara för att den vill leka typ. Och det här är ju en katt fast den är bara lite större. Eller ganska mycket större faktiskt. Det finns ju de som tror att men det här lejonet är ingen fara. Det är ingen fara, jag kan typ gosa med det. Och sen har det slutat väldigt illa. Okej, så nu kommer typ en, jag tror det är en leopard. Och det är återigen en man som typ har uppfostrat den när den var liten. Och nu så har den växt och blivit stor och han kommer tillbaka till den för att se om den känner igen honom. Så vi får se, känner den här leoparden igen honom eller inte? Det här blir spännande att kolla på. Så jag först met Gabriel the cheetah. He was just 10 months old when I knew him. I can actually pet him. Gabriel! Over here, buddy! Yo, you can't resist. Good boy, Gabe. Hey, buddy. Hey, buddy, remember me? Good boy, Gabe. Good boy. Good boy, Gabriel. Good boy. You and the buddy. Good boy, Gabriel. Hey, boy, you gotten big. Yeah, you gotten big, buddy. Good boy, Gabe. Good boy. It hurts. He bites a little hard, but it's not like, they're not like trying to hurt you, you know? Den kände definitivt igen honom, men att han vågar tillåta den att slicka han i ansiktet och alltså näsan och hålla på, det är ganska vågat. Okej, nu så kommer vi då till, ja, ett till lejon. Det här är en lejonhona som, ja, hoppar på en människa. Men det slutar ju bra, alltså det är inget allvarligt. Lejonet försöker inte käka upp människan, utan den vill bara krama den, typ som en katt gör. Eller så den vill mysa liksom. Så att det är gulligt det här också. Vi rullar klippet. Get up! Get up! Get up. Alltså att han vågar ligga där och bara snurra runt så här med en stor lejonhona. Alltså varför skulle man göra det? Alltså jag kan göra det med min katt, och då tycker jag att det kan vara läskigt ibland ifall den bara attackerar. Det vet man ju aldrig. Och så gör de det med en katt som är 35 gånger så stor som min katt och kan äta upp en människa. Det kan inte min katt göra, men de där kan göra det. Men om jag skulle gå in som det där lejonet inte känner, då hade jag nog blivit köttförsås. Ja, men vi går vidare till det här, och det här är en bild, så vi rullar. Okej, så det här är alltså en unge som sitter... Nej, men det här måste ju vara Photoshop, snälla. En stor lejonhane som är den farligaste typen av lejon, antar jag. Den största och den farligaste. Och så sitter en liten bebis där. Den föräldern som lämnade sin bebis framför en lejonhane, den föräldern är en liten gurka. Alltså helt ärligt, varför skulle man göra det? Lämna sin unge framför en stor lejonhane. Ja, nej, men jag hoppas av hela mitt hjärta att den där bilden är fake och att den är photoshoppad. För om den inte är det, och varför är ljuset så fruktansvärt dåligt här i det? Alltså jag är ledsen, idag så har jag inget bra ljus, men det är bara idag. För idag hade jag lite stress med andra grejer, så det fick bli så här. Det där lejonet är livsfarligt och kollar på det där barnet som om att det är en köttbit. Har ni sett Madagaskar när lejonet ser att skärten på den där zebran är en köttbit? Jag tror den här ser på samma sätt. Om ni har kommit så här långt i videon så är ni bäst. Bra. Igår så träffade jag faktiskt ett fan när jag var borta och... Eller nej, det var inget fan till mig. Han trodde att jag var Pontus Rasmusson och därför ville han vara med mig, så han följde efter mig. Ja. Jag vet inte varför jag berättade det, men i alla fall. Vi går vidare här, och det är en snubbe som återförenas med ett lejon som han har varit med jättelänge, och sen har han rest bort och sådana saker, och sen när han kommer tillbaka, det här är lejonets reaktion. Vi kollar.
Okej, ska jag vara ärlig, så det där var faktiskt den sötaste idag enligt mig. Alltså det där lejonet, det bara flög upp i hans famn. Jag vill ha ett sådär stort lejon. Fatta och ligga och sova med ett sådär stort lejon. Vad mysigt. Ja, sen är det inte säkert att man vaknar då, för den kanske blir hungrig. Men det där var jättegulligt. Vi tar en repris på när han flyger upp i hans famn. Och här är typ exakt samma video fast lite bättre kvalitet och ja, det är inte samma video, men det hände samma sak. Han återförenas med sitt lejon, eller sitt lejon, kan man ha ett eget lejon? Jag vet inte, men han har ju liksom uppfostrat den och nu så träffas de igen. Så vi får se lejonets reaktion och människans reaktion. Så vi kollar på det. Oj, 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 alltså lejonet bara rullar runt med honom. Alltså va? Det där är jättegulligt, varför gör inte min katt så? Varför hoppar inte den upp i min famn och bara flyger på mig? Vilken tråkig katt jag har. Vart kan man köpa lejon då? Jag får kolla på Blocket, de kanske säljer. Nice, nu har jag mycket energi. Stort tack till E-Geek Energy som skickade det här till mig. Och jag uppmanar alla att kolla länken högst upp i beskrivningen. Använda rabattkoden JEPPE10 och särskilt berätta för era föräldrar eller kompisar eller ja, kusiner, vad vet jag. Någon som verkligen brukar dricka mycket energidryck. Ja, jag tror inte jag har så mycket mer att säga. Förlåt för ljuset och allt i den här videon. Det har inte varit bra. Det blev lite kaos liksom. Men vi avslutar nu. Tack för att ni har kollat. Tumma upp den här videon. Och tack till E-Geek Energy såklart. Nu ska jag sluta nämna dem, förlåt. Ja. Hallå. Ja, just det, Gabish, ni vet Gabish. Han kan skrika hej då som vi gjorde förr. Gabbe, är du beredd? Ja, ni får oss bra, tumma upp så blir skitbra. Gabbe, skrik hej då. Hej då.